Och här har vi från Ann-Kristin Andersson från Skellefteå. Så har vi nummer 25. Det är Peter Karlsson från Uppsala. Bra jobbat, Peter. Och det är ju TV-åkare som kommer in. Här kommer den stora massan in. Så ska det låta. Jobba och heja på varandra. Det är Martin Bylund från Umeåposten med en härlig målfest också. Och här har, det verkar vara bra glid i spåret idag. Det är en lätt att många kommer in. Vi har 42-an. Roger Hallberg från Eskilstuna. Motion, en 196. Så har vi tredje dagen i mål. Gunnar Lovonov från Modaposten. Bra jobbat! Nu kommer här, det är om man gissar nästa års arrangör med en härlig nummer 37. Det är Per Hedman från Gävle som har arrangerat postfila nästa år. Och nu kommer motionärerna också. Christer Lindholm från Ramfors. Och nummer 16 har vi här. Fredrik Svensson. Och som sagt, det kommer lite blandat nu. Vi har även Christer Nesler från Lycksele som är en duktig skidåkare.